¡Con! Come here! Han är här framme! Han springer! Tack, slå på skottet. De springer, Mella! Han är i hotellet! Han är safe house också! Tror han, Jenny? Vi har en inne i General Store, han måste ut. Han är kvar där inne. Han är ute, jag fick ut han. Han är ute. Han är gul i banken. Kom igen! Det är tomt! Kolla alla byggnaderna! Hallå! Vilken färg är du? Han är ute, skjut honom inte! Han är ute. Är någon kvar i huset? Det är det som är frågan, vi har ändå förlorat. Kolla, vi ska göra en dead man walk in nu. Kom, ska vi bara, kolla, håll inte upp handen eller någonting. Vi ska bara gå så här. Ska vi bara gå längs barngränsen. Bara kolla läget. Kolla, vem är det? Hon är gul, va? Kolla, där uppe skjuter de på henne. Låtsas som ingenting, bara gå längs barngränsen. Låtsas som ingenting. Skjuter de på oss och skjuter. Kolla, där uppe har vi några. Ser du, så vi kommer dra dem i ryggen nu. Va? Ja, snart. Lite till bara. När vi har total överblick på dem. Där. Okej, vänta. Stanna.
Vänta. Kör. Så. Kom nu så fortsätter vi. Spring upp till nästa stubbe så att de inte kommer runt oss. Ducka vid stubben, ducka! Ducka, jag kommer, vänta! Okej, håll dig nere! Vi löser detta! Detta löser vi! Kan du springa till mig, tror du? Kan du springa till mig om jag skjuter? Va? Okej, kom då. 1, 2, 3, kör! Okej, skitbra. Täck lite, jag måste byta mag. Skitbra. All right. Han är där nu. Den sidan. Han var vid planket, va? Okej. Han är här bakom. Ja! Ja! Hallå! Fan, att de studsar också. Så jävla irriterande. Ja, men de märkte oss direkt.